Son of a beastie! De är lite sega ibland, de jävla. Alltså. Ja, nu. Vad fan, hur med är det? Va? Nej, har jag gjort så för min fina... Lup, han försvann. Slow motion är lite nice. Kan du sätta igång slow motion? Nej, det blev så plötsligt. Ja, men om du klickar på kontroll. Nej. Det är bara jag som kan göra det med sättet. Ja, jag kan inte göra ett skit. Jag kan bara ta över andras kroppar. Ja. Åh, mycket sådana. Ja, han var tunnan som var röd. Jag ska fram här nu. He's gotta come this way. Han stod precis bakom dörren, den jävla. Sneaky bastard. A helicopter flew like it'd be the only way to escape. Var du den som går upp och kollar på vad det är här? Det var ingen där än, va? Ja, det fanns vapen här uppe, en sån låda. Oh, en sniper. Den ska vi... Men... Ah! Nerd. Jag tror att jag kan kasta tunnor och sådana grejer. Blåser bort skallarna om det går. Nej, jag eller du? Nej, när jag gör så så kan jag typ blåsa skallarna. Då dör de. Kom med. Target acquired! Fick du en kropp? Ja. Jaha, jag är ner med skulden. Waiting for airplane. Åh, du, det var en jävla tid. Vadå? Nej, det var nästan att jag tappade min kropp. Jag fick springa och skjuta. Pitching a tent. Men, kan du... Kommer en massa folk där nere istället och sånt. Wow. Tits and dick! Tyckte han alltså. Nej, du tappar kroppen. Hell! Så här gör man.
What the fuck? Den bara försvann. Den bara försvann. Jaha, jag tror. Ja, ah, det var då. Mm. Oh, en dag, en sån. Oh, rank up igen. Måste springa dit. Ah! What? Den jävla saken. Oh, en rocket launcher. Ja, ah, men den behöver du typ. Jag håller i den då. Till det där jävla... Fetto. Ja. Jag behöver liv. Testa hila mig nu. Eller vad? Ja, jag är ju som människa. Jaha. Jag kommer inte ihåg någon... Hjälp! Fan, kom han ifrån? Jag behöver hjälp. Ja, vänta. Händer det någonting? Du får hålla in. Ja, nej, jag tänkte om min som... Nej! Låt den ner! Jaha. Lay down covering fire! Om jag missar det. Vänta, nej. Så, han är död. Jag kan inte göra någonting på den. Nej, han var inte död än. Oh. Så. Taket med. Jo. Ja. Fick... Vad händer nu? Jag ska hämta min shotgun. Give it up! Vad är han? Ja. Jag blev skadad innan, men jag tittade, jag såg han aldrig. Mäh. Jag har hört dig. Ny svar. Wow! Han dör nu. Wee! Oj. Men jag vet inte om han var en skam än. Men. Har du varit där eller? Ja. Där du sprang in nu. Vad ska vi nu? Jag vet inte. Det står ju waiting. Jaha, hit är det vi ska. Jag vet, det är det jag väntar på. Marken är lite ful då. Ser du det? Ja. Att den är lite grå. Flimrar grått. Ja. We need to follow that helicopter.